Uppgift 13 så har vi en tjej som springer på löpband. Och det vi vet om det är att hon springer på 8 km och sen på 12 km i timmen. Och så har vi två olika samband här. Att ett pass då kör hon 20 minuter på låg hastighet, 10 minuter på hög, och då blir det 300 kilokalorier som hon gör med. Och andra träningspasset är 10 minuter på låg, 15 minuter på hög, och 280 kalorier blir det då. Så hur mycket energi per minut förbrukar Fia då hon springer med låg respektive hög hastighet? Och då måste vi få ihop något slags samband här. Med X och Y helst. Så om vi då tänker oss att, och här är det viktigt att definiera variabler, att x det står för kilokalorier per minut på låg hastighet, och y står för kilokalorier per minut vid hög hastighet. Då kan vi sätta ihop två stycken olika samband. Att vi har 20 minuter gånger ett visst antal kalorier per minut på låg plus 10 minuter gånger ett visst antal på hög ska totalt bli 300 kilokalorier. Och så är vi likadant med det andra träningspasset, att då kör de 10 minuter gånger ett visst antal per minut och 15 gånger y ska bli 280. Och då får vi ett ekvationssystem som vi ska lösa. Och nu är det valfritt sätt om man ska ha additionsmetod eller substitutionsmetod. Jag använder addition den här gången. Och då multiplicerar jag den nedre med minus 2. Så då förkortar jag ihop det övre bara. 20x plus 10y ska vara lika med 300. Jag multiplicerar med minus 2 på alla de nedre. Minus 20x minus 30y är lika med minus 560. Och så tänker jag att vi gör en additionsuppställning. Xen tar ut varann. Det var ju därför jag gjorde så där. Att vi kan ha bara en variabel kvar om vi ska lösa det här. 10y minus 30y är minus 20y. Är lika med minus 260. Jag delar med minus 20. Delar med minus 20. Så vi har y är lika med minusen tar ut varann. 260 delat till 20. Det är samma sak som 26 delat till 2. Så y är 13. Och för att ta reda på x nu så sätter jag in den här i något av sambanden. Till exempel övre här kan jag sätta in den i. Så 20x plus 10 gånger 13 är lika med 300. 20x plus 130 är lika med 300. Att ha minus 130 på båda sidor. Vi har 20x är lika med 170. Dela med 20 på båda. X är lika med 17 delat till 2 är 8,5. Här får man använda miniräknare om man vill. Så kan vi nu svara på hur mycket energi per minut förbrukar Fia då hon springer med låg respektive hög. Ja, det kan vi ju. Låg hastighet.
8,5 kilokalorier per minut. Och hög. Hade vi 13 kilokalorier per minut.